Det var inte smart av henne att säga så. Det var liksom onödigt. Men hon tänker ju inte när hon pratar. Kamera 1. Kamera 2. Kamera 3. Nej, va. Bra, varmt välkomna till Robinson Exclusive. Vi är här igen. Det är torsdag idag. Det är det, och det är avsnitt 15. Och det är Robinson-tävling. Och vi, med mig vid min sida, min vänstra knätavs, mannen, myten, legenden, sjökaptenen, hövdingen av Babarabba-stammen. Vi pratar Antarktis, greve, Ulf Ström! Och här har vi min högra knätavs. Ja, hövdingen. Kaptenen, gladiatorn, kämpen, Valentino, yes. Du glömde, Malackasundet. Malackasundet, konung. Yes. Ja, men vi hoppar in direkt, eller hur? Ja, det gör, nu kör vi. Vi sitter här idag, vi ska titta tillsammans med er. Nu på söndag ska vi träffa Sofia. Fortsätt gärna ställa era frågor här i kommentarsfältet, vad ni vill att vi ska fråga henne. Ja. Och så kör vi igång och skrattar. Precis. Ihop. Bara för att lägga plattformen, det som har hänt är ju att vi, lag Nord körde ut lag Syd till Öråd i förra Robinson-tävlingen. Stämmer. Det var en pristävling emellan som lag Syd vann. Ja, det var lite fisk och lite grönsaker som vi skiter fullständigt i. Precis, det är Robinson-tävlingar som gäller. Ja. Ja, och det är nu det gäller. Ja. Det har utsetts nya lagkaptener. Det är Nathalie och det är jag. Yes. Och det är inte så mycket mer som har hänt faktiskt. Nej. Det är lite musli risotto. Precis. Mussolini. Det är ett taggat lag Nord. Det är ett jävligt taggat lag Nord. Vi har ett lag Syd som är lite tilltuffsat, upplever jag det. Ja. Så att det ska bli intressant att se. Verkligen. Vart det här bär hem. Vi kör igång. Man såg ju direkt att Chris var lite hackspetta. Och han började få mig att se dålig ut. Och han tror att jag inte fattar det. Så ligger han jävligt. Och det har även förlorats en kunskap med makttävling mot Nathalie. Just det. Hon kallade mig Lag Nords Zlatan. Jag tackar för det fina ord. Du vet att jag har ett gammalt smeknamn när jag var med i min brorsas kanal. Berätta. Som var Zlatans frisyr. Alla kallar mig Zlatan. Jag kunde gå på stan. De bara, Zlatans frisyr! När jag snackar med Pelle så vill jag få honom att tro att han verkligen har mig på sin sida. Men vi tre i alla fall. Mm. Håll det tajt. Håll det tajt. Jag hämnas på Pelle när han minst anar det. Det var ett statement. Nu kommer jag inte ihåg exakt det där från förra avsnittet, men ja, intressant. Han, alltså, för jag trodde att han var Pelle lojal. Ja. Men han var inte svårkonverterad. Nej, han hade sin egen agenda, helt klart. Mm. Så att nu kommer det fram. Har du sovit bra annars? Alltså vi åt så mycket middag igår känns som. Så jag... Fan, det är inget dåligt jävla läge de har alltså. Vad fan är det, vad fan? De har ju använt allas myggnät på något jävla sätt. Precis. Fan, byggingenjören leverera. Ja. Fan, det där är inte dåligt. Lite plockepinn av det där. Jag vaknade av att jag har matkoma flera gånger den här natten. Eller matkoma, men jag har ont i magen. Vi äter så mycket mat. Första gången på nästan 2 veckor. Otrolig känsla. Det är ju väldigt mycket matprat i det där programmet, eller i det där laget. Det är mycket matprat, ja. Jag upplever inte att det var så i Lag Nord. Alltså det var inte den fokusen på käk i alla fall. Nej. Nej, och när vi åt så åt vi liksom tillräckligt för att liksom stå bara. Ja. Det var aldrig en sån här festmåltid. Nej. Så vi hamnade aldrig i ett sånt här underläge gentemot oss själva. Nej, precis. De var ju tryckt liksom pinnbröd deluxe. Kom och alla tillbaka efter en brutal fisketur. Ja, det gick ju käpprätt åt fisksvängen. Ingen app. Men vad fan? Vad gör det? När vi har varandra. Har du sytt in dem här eller? Ja, jag lät en skräddare här sy med extra snöre. Räknar vi med att tappa några kilo, vilket ju har hänt. Skräddare sytt alltihop. Ja, nej men det funkar bra med det här snöret. Jag är jätteglad för det. Faktiskt. Ja. Man ser ju nu ganska snabbt hur vi magrar. Vi äter ju... Inför Robinson så tränade jag så inåt det helvete. Ja.
Och då lärde min PT mig, Marcus Sur. Han lärde mig hur man alltså väcker hela kroppen, skuldror, så man bara kan maximera kropp i tävling. Ja, ja, ja. Så att det här var bara i ett förebyggande syfte för att prestera på högsta nivå, ja, med minimal skaderisk. Precis. Det var vad jag var med. Hur går det med grillandet? Vad får vi till frukost? Mashpants. Mashpants. Smoky pants. Smoky pants kan bli också, precis. Hungern påverkar oss fruktansvärt mycket som lag. Man märker att folk blir helt nere direkt när de blir hungriga. Vi har ju några få kokosnötter kvar. Det går åt när man inte har någonting annat. Och jag verkligen, verkligen gillar inte kokosnötter. Så att, det är lite jobbigt. Jag är en av dem som har mest problem med hungern. Trots att det är stora karar och allting här. Så att jag är den som, alltså det tar verkligen på mig. Jag vill äta liksom vanligtvis hela tiden. Alltså konstant. Hon var hungrig hela tiden. Ja, men jag tror vi får ställa in oss på att det kommer bli mer så. Ja. Alltså det är ju livsfarligt att de fick så mycket jäsbröd och mjöl. Det är, alltså så här, visst det hade varit nice, en jävla mysig upplevelse, scouterna. Ja. Men det fan är mig inte den optimala vinsten för liksom, det, magen sväller upp och då blir du hungern ännu mer jobbig. Visst de kanske har släckt begäret, men tror fan att de har ökat liksom. Precis. Men även alltså om blodsockerhalten är hög här, va? De trycker i sig allt det här, så är ändå temperaturen ganska låg när det gäller stämningen i laget. Mm. Så upplever jag det. Ja, men kolla. Ah. Överlevare. För att vinna dagens Robinson-tävling gäller det att vara pricksäker, ha bra balans och vara stark i vatten. För det lag som förlorar väntar Örål. Må bästa lag vinna, Petra. Nice! Nu är äntligen händer. Pricksäker, balans och bra i vattnet. Det här är våra grej. Och de skickade ut den bästa på det här. Det var Helena. Jag tycker att vi har en jämn fördelning av de olika delarna. Det är ingen som är liksom katastrof på någonting. Inget fel på självförtroendet hos Valle i alla fall. Nej, det har ingen missat. Nej. Men jag ser mig själv, jag utser mig själv som nyckelspelare i dagens tävling. Zlatan var rätt. Jag är pricksäker. Jag har balans. Jag har ju SM2 i yxkastning. Ja. Ja, du är vår pricksäkra man där. Det är bra. Det är bra. Jag tycker det är lite kul hur de målar upp honom som världens bästa skytt här. Ja, ja, ja. Ser hur det går för honom med sin lilla SM2. Och de har Valentino, det måste ju vara deras pricksäkra. Ja, för allt är sist. Så var det en som är sist på valen, så är Valentino där. Ja. Ja, men vi kompletterar varandra. Ja. Det här tar vi hem, hörni. Ja, men det här, vi hamnar aldrig i öron. Det är lite som att de är rädda för mig, även fast jag inte är där. Nej, just det. Vilken skräck man har skapat i lag syd. Ja, för fan. Ja, men alltså, jag kommer att köta på. Jag kommer att ge verkligen allt jag kan för att lyckas. För att jag vill ju vara kvar. Och vi måste vinna. Att vinna idag är superviktigt för att slippa ett öråd. Har du någon kommentar? Seriös. jag gjorde det där skoj. Ja. Men vad fan, lite allvarlig var jag. Jag är en extrem tävlingsmänniska. Jag vill vinna allt jag ställer upp i. Men har jag ingen möjlighet att vinna, då ställer jag inte ens upp. Alltså nu känner jag, nu vaknar ju tävlingsnerverna igen här. Ja. Jag är nära. Precis. Jag är nära där vi är där. Ja. Jag kommer dit. Men det var lite dålig inställning av Alexander. Om jag inte har en chans att vinna så ställer jag inte ens upp. Nej, jag förstod inte det där riktigt. Nej, inte jag heller. Förra veckan så svor lag syd på att aldrig mer hamna i Örod. Frågan är om det räcker för att ta revansch mot lag nord som har bestämt sig för att vinna. Idag är det veckans Robinson-tävling. När jag ser banan så tänker jag att det här är vår typ av bana och jag kommer att vara skytt. Och det kommer att gynna oss. Sen ska man inte ta ifrån Pelle det. Han är en bra skytt. Ja. Han är en bra skytt. Alltså, han är SM2 i yxkastning. Det är bra. Ja. Han skjuter pil vad han har. Han vet känslan. Ja, och han har bra självförtroende. Mm. Så att,
ett bra utgångsläge. Det är ett bra utgångsläge. Välkomna till veckans Robinson-tävling. Tack. Det ni tävlar om är Robinson-statietten. Och den vill jag gärna ha tillbaka, Kristoffer. Yes. Får låna den. Tack. Och Nathalie, hur kändes det igår när du kom tillbaka med en stor säck mjöl? Det var fantastiskt. Men mina lagkamrater litar på mig och att få visa att jag faktiskt är den jag utger mig för att vara kändes fantastiskt. Varför vann du igår och inte Valentino? Nej, men jag tror att jag lyssnar mer. Inte för att Val inte vill. Jag tror bara att Val har lite mer energi. Han är lite överallt hela tiden. Jag njuter av att ha långa och djupa samtal. Det var inte smart av henne att säga så. Det var liksom onödigt. Men hon tänker ju inte när de pratar. Alltså, det här är en jätteviktig tävling att vinna. Så att vi måste köra in i kaklet. Är det någon annan som är orolig i laget, tror du? Ja, det känns ju som att de här som står på bakre raden, någon av dem som kommer att åka om det blir ett öråd. Sen är det väl oklart. Där var jag så jävla irriterad på LO. Att han berättade liksom inför framför andra laget. Hur pakten är upp. Kommer du ihåg det? Ja. Så skitsamma idag, men tips för de som söker in i framtiden. Snacka inte öppet framför motståndarna. Ja. Det är som att berätta sin taktik. Britten, är du orolig att hamna i öråd? Vi kommer inte hamna i öråd. Jag vet inte knappt hur det stavas faktiskt. Här ska vi rata lite, för det där var mobbing. Ja. Det var mobbing det där. Det var fult gjort av Pelle. Ja, ja. Alltså det var det bara. Men det blev ett sånt där kollektivt gapskratt också. Så att, ja, lagmobbing. Lagmobbing. Ja. Men det kanske han kommer försöka upp sen. Dagens tävling går ut på att träffa de tre måltavlorna. Samla ihop bollar genom att stå på de bärbara plattformarna. Max 3 bollar i taget. Transportera sen bollarna till skytten via tornet. Och det lag som först har träffat alla tre måltavlorna har vunnit. Jag förklarar för mina lagkamrater när vi kommer upp att jag har en så sjuk höjdskräck. Och alla mina vänner hemma vet att jag står inte ens på en stol i köket för att komma upp. Lag Nord, är ni redo? Ja! Lag Syd, är ni redo? Innan vi börjar här så kan jag bara lyfta en grej som hände uppe på platån här. Visst, här var ju Nathalie också, jävligt höjdrädd. Men det var britten också. Och det sa hon inte förrän alla ni var ner och jag stod där uppe själv med henne. Aha. Så jag fick ju hila ner henne. Nu ser man inte det här, men jag fick ju hissa ner henne för den här jävla grejen. Aha. Så vi tappade lite fart. Hon gjorde ju inte som Nathalie som var höjdrädd och ramlade ner istället. Nej. Det blev lite kul, kolla. Klara, färdiga, kör! Kom igen nu! När vi börjar att lämna plattformen, och då är vi säkert 10 meter ovanför vattenytan. Och då ser jag bara hur hon faller och landar rakt ner i vattnet. När jag kommer upp så börjar det smaka blod i munnen, och det är då jag börjar få lite panik och tänker shit, nu blöder jag någonstans, nu måste vi avbryta. Men det gick bra, men jag kommer inte klättra högt igen på ett tag, kan jag säga. Det är spännande. Jag tycker starten går jäkligt bra. Jag kommer upp snabbt på den där balansplattan och får ganska snabbt 3 bollar i min hand som jag kastar mot klätterstationen. Första 3 droppar ner i vattnet för att Greta pallar inte hålla dem där. Så de får byta, och då kliver Nathalie in. Ja. SM2:an levererar. Han har flyt. Hur upplevde du pressen där? När du står där och tänker precis som du säger. Ja, nej, men pressen är vad den är. Det är en jämn match återigen. Pelle är duktig prickskytt. Ja. Det är ett öråd som står på spel. Jag var inte rädd för ett öråd. Det är, som jag säger, som jag även, vi hade en strategi om vem vi skulle rösta ut om det blev ett öråd. Ja. Men för mig är matchen så viktig här. Ja. Jag vill vinna över Pelle. Det här går tillbaka till första tävlingen. Ja. När de vann med sitt lilla fusk. Det är just... Tävlingen är superviktig här. Ja. Men det var nervigt. Varje skott var nervigt. Ja. Och 2. Hämta den där! När laddarna flunkar och bollarna inte kommer så tappar jag mitt flow. Tappar och då är jag tvungen att ställa in siktet igen från början. Fan!
Jag tror inte att det är en slump att Pelle och Valle står på den sista stationen. Jag tror båda de tycker det är kul att stå i rampljuset och ja, de har någon intern beef liksom. Alltså revanschen är otrolig. Alltså jag stod och lipa. Alltså det var så jävla skönt. Jag hade kunnat missat dem med flit. För att hamna i öråd och skicka ut Chris. På riktigt. Grattis, lag Nord. Tack. Tack. Varsågod, kom och hämta. Chris. Du hade rätt. Ja, jag fick låna en stund. Yes. Det är så vackert att se alltså. Ja, men det börjar redan med sista skottet för det körde de i slow motion. Ja, det var så nice. Produktionen tycker jag har överraskat mig i alla fall. Ja. Valentino, vad var det som avgjorde idag? Det som avgjorde idag var det fantastiska samarbetet i laget på att plocka bollar. Och sen hände någonting där uppe i sista bollen. Och det är faktiskt sant. Här krävdes det ett jäkla samarbete. Det var det. Ja, för att få det här flytet som vi fick. Så allt spelade roll. Ja. Och gemensamt liksom leverera bollar för att hålla mina nerver nere. Precis. För att kunna liksom prestera i skotten. Ja. Pelle tappade ju det. Det var alltså i laget som han tappade sitt sikte och började skylla på det ena och det femte. Precis. Det näggigt gapande i laget där. Och sen hände någonting där uppe i sista bollen. Jag och min dotter brukar säga att vi älskar varandra till månen och tillbaka. Och det sa jag innan jag sköt. Och den satt mitt i fucking prickens. Den var så skönt. Jag får gåshud alltså. Kolla. Jag känner den fortfarande. Lag Syd, Nathalie. Vad var det som inte stämde under tävlingen? Jag tror att när vi försöker kommunicera så kliver ibland den egoistiska sidan in hos många av oss. Och jag tror att vi förvirrar varandra. Och det var det jag såg idag. Pelle, fick du tillräckligt med bollar? Det vet jag inte. Jag levererade dem jag hade. Och jag tänker som Valle refererar till min son som är eldledare på Livgardet. Jag hade behövt hans koordinater idag. Alltså. Det stämde i början, men sen så sket det sig. Alexander, hur känns det att hamna i öråd? Ja, men alltså, efter en sån här förlust så är det besvikelse. Liksom. Så, och att hamna i öråd känns... känns skit då. Jag kan säga att det är spännande och resan ner till Gotland har aldrig varit bättre timing. Precis. Det ska bli kul att ha med Sofia på just nästa avsnitt. Ja, verkligen. Och att, jag kan ju säga så här, det här kan vi involvera alla som tittar och det är att fan, vi ska göra en liten gissningslek här. Ja. Vi räknar alla liksom, vi räknar ihop det och så tar vi upp det här sen på söndagens avsnitt och det är att vem tror du kommer åka ut? Ja. Kommentera vem är lag Syd som ryker. Ja, ja. Och så tar vi upp en stapel med statistik och ser vad folk tror. Precis. Och så lyfter vi den pucken och så ser vi liksom, så pratar vi även med Sofia om det. Just det. Så kommentera vem ni tror ryker. Precis. Eller skit i det. Fortsättning följer. Så att om ni tycker det här är kul, ta som sagt, prenumerera, länka och ring i klockan. Tryck på ringklockan. Det är jävla svårt ska det vara, Ulf. Så att stort tack för idag för att ni kikar på det här. Stort tack till dig, Valle. Och nu åker vi till Gotland. Ja, och tack till produktion och alla. Och tack till produktion. Tack Kattis för vad du gör och hjälper oss med. Du är en hjältinna. Och tack TV4 som låter oss göra det här. Precis. Och tack till oss själva. Vi är ett tackat folk. Vi är tackat folk. Ja, innan vi avslutar så ska du ha för en rolig sak. Ja. Det var, jag pratade med en person, han jag ska springa till Göteborg med. Det här kommer komma sen. Just det är lite inofficiell info du får här. Ja, och de där hemma också. Och det är att vi ska springa till Göteborg, varför får man veta sen. Ja. Men han jobbar som 12 timmar per dag, då byter han däck. Så jag ringde han bara, är helt slut, jag har bytt däck hela dagen. Jag bara, det är bara att gå hem och däcka. Och med det sagt Med det sagt och bon voyage. Ja.